Hej allihopa och välkommen till en ny vlogg. Den här videon kommer starta lite annorlunda eftersom att jag tror då att den här videon ska liksom vara ihopslagen med dagen innans vlogg eftersom att förra vloggen blev så kort så att jag tänkte att jag lagar ihop två dagar men videon kommer bli alldeles för lång då och sådär. Men ja, den börjar lite annorlunda och jag kan tala i videon som att jag har talat om någonting dagen innan. Så att ifall ni vill förstå allting så bra som möjligt så kan ni ju jättegärna kolla in min tidigare blogg. Så då vet ni exakt vad jag talar om. Ifall det är svårt att hänga med. Men det borde nog inte vara så jättesvårt. Men jag tänkte bara inflika och säga det. Så vi fortsätter med bloggen. God morgon allihopa. Nu är klockan typ kanske 20:09. Något sånt där. Men jag ska börja få mot skolan nu. Jag har bara klätt på mig och sådär. Alltså den här jackan har jag absolut inte typ använt nå. Men den är skitsnygg. Och jag köpte ju igår ett par sådana här Zara boots. Så jag tänker, tänk vad snyggt med ett par sådana här vita knähöga boots till de här. Alltså, oh my god, det kommer vara så snyggt. Alltså jag kommer älska det där bootsen. Bara hoppas det passar nu bara. Men så jag har då en sån här jacka. Som kommer från Gina Tricot. Sen har jag en hoppari som jag köpte på Loppis. Sen har jag ett par byxor. Har jag köpt i second hand kanske? Eller? Jag tror det. Ja. Men jag ska ta med mig något mat snabbt. Och så ska jag skriva finska prov nu. Jag önskar mig lycka till. Vi kör lite gurka på den. Glasögonen är lite sneda. Men alltså nu är jag klar. Men provar jag. Och det är skitkallt. Alltså det har blivit mindre. Det var ju 20 grader tidigare. Nu är det 4. Var 17 blir det kallare när solen typ kommer fram. Eller vänta, jag är skuggan så det är maybe why. Men alltså, jag har skrivit provet då. Så har jag ett i och sådär. Och provet har jag ingen aning om hur det gick. För det är som finska och... Det finns alltid fel. Så yes, men nu så ska jag helt enkelt... Oh shit, det här så extremt ut. Men ja, nu så ska jag helt enkelt börja få hemåt. Jag ska innan... Åh nej, jag har inte med mitt körkort som vanligt. Nej. Men det kanske går. Ja, men vad heter det? Jag ska få tillbaka ett paket. Får hoppas att... Eller det kan jag i alla fall göra, men jag får hoppas att jag kan hämta ut det andra också. Ja, jag har nog inte så mycket planer för idag. Men det känns så skönt, vi har påsklov! Shit nice, alltså nu kan jag bara sitta och kolla serier, chilla. Nice, nice, nice. Men snart ska jag börja öva på prov. Alltså det är ändå skönt för att jag har nästa prov då. Är på tisdag, det är torsdag idag, alltså. Oh my god, nice. Och sen så nästa vecka så har jag så chill vecka också. Jag har bara tisdag och torsdag prov. Alltså, vad är det här för skönt schema? Jag har ju haft andra kurser, men de har inga prov i nu just. Okej, lite confusing med jag. Så att därför har jag ganska mycket hål. Och sen så är det en lång provperiod också. Men sen så har vi också att vi övar på spel. För vi ska ju ha konsert och sådär. Så att jag kommer ibland typ vissa dagar måste komma till skolan och jag inte har några prov och bara öva. Men... Det är inte så stort problem. Då kommer jag i alla fall upp på morgonen och iväg och sådär. Men jo, så att jag har ju psykologi då som näst och det vill jag ju hinna öva mycket på. Så att det är skönt att det är det jag har som näst och kan fokusera alltid på. Superbra! Okej, så där nu så ska jag paketera in den här. Jag har inte gjort det ännu, så... Yes, men sen så ska jag föra in det. Alltså shit, vad länge sedan jag använde hästskorna och
Alltså jag har använt så mycket här som jag inte har använt på skitläng. Det är ett gröjt inte. Okej, så nu är jag då hemma. Här har vi det nya paketet. Och jag behöver inte ha något i det, så att det är bara nu tur. Alltså jag glömmer alltid att kolla ifall man ska ta ut ur en lucka. Eller ifall man ska liksom fråga efter, men... Men vad fan? Hur ska jag liksom få upp det här? Vad ja. Well. Oh shit. Jag trodde jag tagit in någon random i misstag. Vad är det här? Då har vi först två stycken sån här niacinamid 10. Och sen har jag en moisturizer. För allt det händer är slut. Och jag behöver alltid nytt. Alltså det tar så snabbt slut för mig. Yes. Så här har vi då den. Och den här brukar jag oftast använda. Den är ganska easy och den är sådär oil free. Jag tror det borde, den borde vara bra. Så ser den ut. Yes, very nice, basic though. Alltså jag vet inte, men jag gillar inte egentligen att köpa sån här för att det är liksom... Man vill köpa nya grejer. Alltså inte vill man köpa någonting som man redan har köpt förut. Eller liksom köpa om. Det är inte alls kul. Ja, och typ smink också. Skitjobbigt att köpa om. Men var 17. Den var ju typ shit in här fram. Jag vet inte om ni ser. På korken. Ser ut som att jag har använt. Oh ja, that was it. Nu vet jag inte så mycket. Alltså jag tror jag ska städa rummet. Eller egentligen skulle jag kunna göra ganska mycket. Ja, jag kan få till pulsen och städa. Städa rummet. Gör YouTube. Alltså ni vet, så här blir det. Jag har inget planerat för dagen. Men sen så får jag ändå det fullt. Sen nu så vill jag städa pulsen då. Jag vill städa rummet. Jag vill redigera. Jag vill läsa en bok som vi har. För att vi ska liksom ha den utläst i skolan. Så jag tänker att nu är ju perfekta tillfälle. Och sen så... Måste jag få lite psykologi klart. Alltså det här är så typical mig. Börjar jag ändå ha massa att göra. Enda dagen var typ igår som jag inte gjorde. Men det var ju för att jag är så sjukt. Så jag kunde som inte. Alltså shit, den här videon kommer typ bli skitlång. Om jag har den i en. Okej, men jag tänker att jag börjar med till redigera. Så tänker jag att jag typ redigerar den här videon. Så får jag se hur lång den blir. Ifall jag ska ha den i två delar eller en. Okej, så där hörni, nu har jag redigerat ett tag. Klockan är 14.34 och jag kom sen hem vid typ... Alltså, det var typ kanske kvart över 11 när jag får från skolan. Men alltså, jag har fått så goda nyheter. Alltså, shit. Jag ska få på freaking arbetsintervju. Alltså, det här, jag trodde inte att hon hade sett mitt mail och sådär. Men hon hade tänkt ringa mig men har inte hunnit göra det. Men alltså det är hur nej som helst. Alltså jag är så taggad. Men jag vet ju inte om jag kommer få det. Men alltså jag är bara så glad att jag får chansen ens. Jag kommer uppdatera er sen senare hur det går såklart. Men jag hade tänkt att jag skulle ha gått ut och läst bok. Då det var liksom lite så soligt väder. Men nu är det faktiskt lite mulet. Så ja, det blir det nog inte av. Men jag tänker kanske jag läser typ lite bok här inne då. För jag måste verkligen komma framåt. Och jag har liksom två böcker jag ska ha utläst nästa period. Jo, jag tänker att jag sätter mig i soffan här utanför. Det är ändå lite soligt där. Liksom ni ser här, det är som mulet. Men det är som fortfarande lite sol här. Så jag tänker att vi sitter och läser. Det var någon som hade massa djur här. Men vilken. Så hör jag att han snarkar. Men som ni ser så har jag suttit och redigerat nu en liten stund. Ja, jag hade nog inte något mer till sig. Ja, jag fortsätter redigera vidare. Alltså shit, jag trodde att jag knappt skulle redigera något idag. Nu är klockan 17.42. Och jag har bara suttit och redigera och filma och sådär. Eftersom att jag bestämmer mig för att la det i två olika videor sen då. Så nu kommer det inte vara något confusing om att jag talar om att igår och där och där. Men nu så ska jag gå ner och äta. För jag känner mig, man är väldigt trött och
jag började få som huvudvärk och sådär. Pappa talar någonting om norska wings, men I don't know. Och jag har håret sen sådär. Jag har inte gått och klippt hockeyfrilla. Oj, oj, oj. Nåja. Det är när den är typ klart nu tror jag. Alltså det här ser så sjuttonskott ut och är alltså... Speciellt när det är sådär krispigt, alltså wow. Oj, shit. Okej, så där nu är klockan väldigt mycket. Den är 20.04 och det var ett tag sedan. Men vad heter det? Alltså jag funderar lite på att om jag borde ta tag i att rensa garderoben. Alltså jag vill ju inte här för det är så sjuttons kaos. Men alltså det är som helt proppfullt. Nu är det ju inte här då, men alltså... Eftersom det är typ utanför. Men vad heter det? Alltså det är så mega fullt. Alltså jag får inte ens in alla mina byxor hit. Men det är just det. Alltså det är så jobbigt. För det finns som... Jag tycker allt är snyggt. Men det är som... Och jag har som olika slags stilar. Så att liksom allt går att få ihop till något bra. Och alltså... Fan, jag är inte bra på att rensa. Och jag alltså... Här i den här så... Jag använder ingenting typ här. För det är massa tränings... grejer. Det är liksom, jag tränar inte. Men det är liksom inte sånt här som jag kan kasta bort. För det är som sådana här fotbollsspelskjortor och dräkter och sånt där. Som jag har haft genom åren. Så inte det är som att jag kommer slänga bort det. Så jag vet inte ens hur det kommer gå. Alltså, så jag kommer typ inte få bort något. Jag gjorde en rensning för inte så jättelänge sedan. Och det slutade ju med att typ inget ändå kom bort. Och det är just att jag, alltså jag har massa som jag ska la på loppis. Men jag har inte lagat det ännu. Jag vet liksom nu på grund av coronaläget. Alltså ifall folk shoppar på loppis eller inte. Och samtidigt vill jag inte ha på nätet någonting. Åh, det är så mycket jag tycker är fint. Men det är som jag använder inte. Och, alltså jag borde ju bara ta bort det. Men det är som, jag kommer ändå inte att få något bra pris för det. Så då känner jag att det är mer värt att ha kvar. Nej men kanske jag ändå kör. Och, för det gör ju ingen nytta här i så fall. Men det känns som att någon gång kommer jag bara, nej men alltså jag vill ha den där. Och bara, asch, jag lagar bort den. Typ den här. Jag använde den en gång typ förra sommaren. Men jag typ känner inte mig så bekväm i den. Men det var när jag hade utan BH. Nej, när jag ville ha BH. Nu är jag ju lite mer bekväm att vara utan. Jag vet inte, alltså jag köpte den här och typ använde den en gång. Men den kostade 20 euro. Why? Did I even do that? Men det här är nog inte någonting jag ska ha på mig faktiskt. Den är ju snygg, men jag skulle ta verkligen typ nästan vad som helst. Än den här. Alltså den här är ju snygg, men det här han... Jag har inte använt den någon gång förutom en gång på bild. Och då var det att jag hade liksom över axlarna. Men alltså kommer man verkligen... Alltså jag hatar off-shoulder egentligen. Och det här som är som en festtopp. Och man vill inte vara risky när man har... Alltså som en festtopp ska inte vara risky. Men ja, alltså den är ju så sjukt snygg. Men jag rensar nu lite. Alltså jag blev typ jättetaggad på att göra det ändå. För jag vet ju inte ens allt jag har här. Alltså så ska det inte vara. Men alltså en sak. När jag flyttar hemifrån, alltså snälla, jag måste ha en walk-in closet. Alltså snälla, det går inte annars. Och det är ju som kläder är ju det. Jag är som såhär, alltså jag älskar. Det är därför jag vill typ... Alltså nu är jag ett mode och jag skulle vilja ta som... mycket bilder till Instagram för att jag har så många outfit-idéer i mitt huvud. Och jag vill bara ha det ut i ett feed för mig själv. Inte för någon annan, jag vet. Alltså jag tycker typ det är jobbigt att uppdatera mycket. Ja, men då får man väl avfölja bara. Och alltså de händer jag köpt från Shein. Alltså de är ju hur bra kvalitet som helst och alltså riktigt snygga. Men jag använder inte typ. Alltså jag använder inte färgerna mer. Det är inte bra. Och det är så mycket här som jag som inte använder. Men jag vet, jag får in i huvudet en väldigt snygg outfit. Jag bara, oh my god. Den och den och den. Åh. Oh. Det här kommer ju gå bra. Något. Åh. Nej. Okej. Men jag tar nu och försöker gå igenom lite. Nu ser jag. Alltså jag tar nu bara en sektion i taget. För att alltså, annars kommer det vara kaos här. Och det tar flera timmar. Och det är så pass sent nu. Alltså jag vet inte hur bra det är att börja med det här rensningen. Men när jag, nu har jag ju ändå tid typ så. Okej, jag ska börja lyssna på en ny podd. Nåja. Ja, vi ses i helvete. Med Ida Asperud och Alicia Lauterbach. I don't know. Jag var den ingen som jag bara, oh! I won't say goodbye.
Okej, alltså jag började titta på jackor också. Och alltså den här har jag inte använt sen typ förra året. Alltså det, jag tycker ju om den. Men det är just det att jag använder inte den och jag tror inte att jag kommer använda den heller. Ja, nej. Jag vet inte. För den är så mjuk och skön. Och, men alltså jag tar ju typ hellre på en kappa. Så, I don't know. Och liksom, den här har jag inte använt. Den här, alltså jag tycker inte om den här jeansjackan. Mer. Jag tycker om mammas. Och sen den här. Shit vad jobbigt, jag vet inte. Och sen vet jag inte, den här tycker jag typ inte är som att ha. Okej, nu ser ni det kaos där. Jag har gått igenom varje av de där lådorna. Den här, får jag se. Kanske går igenom. Men yes, alltså den här jag har på mig nu har jag inte använt någon. Och jag har tänkt som sådär att jag tycker inte om det. Men nu när jag hade den så här så gillar jag det. Jag vet inte. Men jag tänker kanske jag har en liten stund till då. Se på det här. Jag hittar Dihanna brillorna i vårt förråd. Alltså Dihanna var ju kind of cool. Alltså för att jag har så litet ansikte. Så allting blir så big ass på mig. Men Dihanna var cool. Alltså det här skulle jag ju bara ha som photoshoot glasses. För se på det här. Dihanna har sån där speglar. Det är sån här trolleritrick glasögon. Men yes, alltså jag tänker att jag skulle nog aldrig köpa någon sån där för jag använder inte. Alltså jag eller de var faktiskt ändå snygga. Alltså det är bara typ personer som älskar fashion som gillar det. Hela resten av befolkningen tycker det är skitfult. Och jag kan inte säga att jag direkt tyckte om det förr. Men nu tycker jag det är så snyggt. Alltså det är som så coolt. Men varför är det så... Hallå. Men de här var liksom också kind of coola. Bara att det är jättestort mellan de här. Alltså what the actual. Aldrig sådär. Ja. Nu hittar man ju saker. Så att kanske de, man använder dem där lite. Alltså det här är som typ helt vanliga. Och liksom så här blir det på mig. Alltså big ass. Men alltså det blir så mega big. Så att på så sätt så är det ju bättre med det mindre då. Men ja okej. Okay. Skitsamma. Nu så ska jag fortsätta med det här. Men det känns ändå skönt. Och alltså se jag har ändå fått en del här. Och här är min prova hög som. Men det känns nog ändå bättre. Okej, nu har jag gått igenom exakt överallt. Det är liksom tagit ut, hoppar in. Alltså det ser inte ut som att jag tagit ut något typ. Men jo, jag har en sån här... Alltså jag har så mycket... Men alltså jag rensar inte bort. Eller alltså jag rensar, men jag får inte bort något för jag tycker om allt. Och alltså jag har ju shit mycket här som är loppis. Alltså tänk hur mycket pengar det här är ändå. Men det är shit mycket här som är loppis. Eller som jag köpt på rea. Alltså jag köper inte någonting fullpris typ någonsin. Men jag tänker att jag ska klippa av den här. Typ här. Så att den blir riktigt kort. Alltså jag tänker det ska vara skitsnyggt. Okej, så här ser den då ut. Som ni ser. Alltså den måste ha krympt typ i tvätten. För förr var den riktigt stor. Okej. Eller frågan är om jag ska klippa den. Eller bara typ sälja den. Nej men vi testar att klippa den. Det kan bli skitsnyggt. Var kör jag? Typ här. Det är ju bättre att klippa lite längre först. Okej, jag måste ta av den och klippa den istället. Det gick för trögt. Nej men alltså, wow hörni. Alltså, bästa beslutet någonsin. Nej men alltså, det blev så snyggt ju. Och sen lyckades den bli typ lite längre där bak. Nej men alltså, wow. Alltså det är ju nästan lite såhär nipslip där. Ja men alltså vilken sommartopp. Nej alltså, Okej, jag testar nu här bara med ett par byxor. Som jag också är lite osäker ifall jag ska ha dem eller inte. Men jag tänker, alltså det här är ju ändå sköna sommarbyxor. Så jag har kvar det ändå för... Jag köpte det här faktiskt på hösten kom jag på nu. Så jag har inte haft liksom riktigt möjligheten. Men alltså vissa tycker att det ser ut som pyjamasbyxor. Och jag förstår er. Men alltså det är så mega sköna. Och det sitter jättebra. Men jag funderar ifall jag ska ha den lite högre upp. Eller klipp lite mer. Men jag är rädd att den blir för kort då. Det här är som high-waisted. Och då så skulle jag helst vilja att det skulle liksom... Så där typ, jag fattar. Nu är det som lite för långt. Men okej, nu så ska jag sluta komma in här hela tiden. Så att jag bara testar nu allting. Och så får vi se sen hur det blir. Och alltså,
Det här tar verkligen aldrig slut. Nu är det så här. Eller alltså... Alltså jag hade tänkt att jag skulle göra en ny grej. Och ha så här. Men jag vet inte vad jag tycker om det. Så för annars så hade jag tröjor och sånt där. Och sen byxor där. Men nu tänkte jag att jag har vitt och sånt här. Och sen svart där. Men I don't know. Men alltså det här är ju så bra på det sättet att man ser så här. För annars ser man inte det där bak. Så jag kommer nog ha det så här. Men jag funderar ifall jag inte har med byxorna på det. För det har ju minskat lite i tröjor i alla fall och sånt där. Och jag är typ skitsjukt i halsen nu. Och jag vill bli skittrött. Så jag skulle typ vilja gå och sova. Men alltså vadå, ska jag gå och lägga det här? Och tänk att vakna upp till det här då. Liksom, gött. Ja, så jag får nu håll på en liten stund till. Men ja, jag försöker nu bara göra något snabbt. Okej, så här ser det ut nu. Kanske ser extremt fullt ut, men det är luftigt och där också. Sen här, big asshole, luftigt. Jag menar alltså det här är, jag vet det mycket, men alltså det är väldigt luftigt. Liksom, jag får som in saker. Jag hade förr att jag fick som inte in någonting och det var som, det var fullt. Så det här är som stor förändring. Så ja. Och här fick jag nu upp då lite, eller det finns en krok kvar som lämnar. Sen där hade jag ju lite tagit bort, så ni ser nu att det är som luftigt, för fick jag inte in någonting mer. Och här har vi då grejen. Hallå! Okej, sådär ja. Nu är jag helt sommarklädd här, men jag fick lite varmt. Men alltså ser ni, jag har ju fått väldigt ljust hår. Alltså ni ser ju, det blonda börjar komma nu tillbaks. Men jag klagar in. Jag vill gärna ha det så här på sommaren också. Och sen tänk när det blir solkysst också. Nice, nice, nice. Men yes, det här får vara bra för idag. Jag tar undan mer imorgon. Men yes, nu så ska jag gå ner och hämta något i ett. Sen ska jag bara chilla, för nu är jag så trött. Alltså uff. Men det är ändå skönt att ha fått bort lite. Egentligen borde jag ha tagit bort mer, men vi tar nu lite i taget. Får ta en ny rensning sen igen. Men jag är ändå nöjd med den här rensningen. Så yes, men jag hoppas ni har gillat att få hänga med på min dag. Den har nog blivit ganska lång nu när jag har filmat med rensningen och sådär. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera, så syns vi i min nästa video. Hejdå!